Så jag valde det tråkigaste titeln jag kunde hitta på, så jag kallade det bara för spårbarhet. Men jag tänkte att det blev väl lite sexigare därifrån, hoppas jag. Så, loggar är det vi pratar om här idag. Det är de här som man inte upptäcker att de finns ju inte när jag behöver dem. Och när upptäcker man det? Det är när det väl verkligen är skarpt läge. Inte när standarden säger att det är bra att det ska finnas, utan när folk är inne i en system eller att man har några konstiga problem med sitt nätverk eller att man verkar ha skadlig kod eller någonting annat som händer. Så var finns de när man behöver dem? Inte, kan man säga. De finns ju inte när man behöver dem. Det är väl den bistra sanningen. Och vem är jag och varför kan jag säga det här? Jo, ibland man är riktigt så här nere och cynisk. Vi håller på och dyker i cyberklakorna och letar efter saker och ting. Det vill säga, håller på med incidentutredning. Håller på där och tittar när någonting verkligen inträffat. Och då är det ju ganska sexigt att ha loggar till hands när man ska lägga de här pusslet. Så att jag har ett antagande där som i min presentation. Och det är ju att när man ställs inför ett fullbordat faktum, att när en incident har inträffat, det är ju först då det visar sig att de här fina processerna som man ska ha på plats, eller rutinerna, eller tekniken, det här dyra systemet som man har köpt, det har fallerat. Ja, oj, det var fullt på disken här borta i vår logghanteringssystem, så att det har bara skrivits över och vi får inte någonting dit. Eller, ja, jo, vi skulle ju implementera de här rutinerna för att gallra i loggen eller att vi skulle göra någonting, men man har inte gjort det. Eller att man skulle ha vridit på grejerna så att det faktiskt genererades logg. Och det här antagandet är ju inte bara taget helt ur luften, utan den är ju tyvärr baserad på empiri, det vill säga verklighet. Den hårda verkligheten brukar träffa mig i ansiktet ganska ofta, och inte minst om man håller på med de här bitarna. Så att jag tänkte prata lite grann om teori och praktik. En jättebra grej som vi har hört mer än en gång, tyvärr, de har varit ute och gjort olika typer av audit. Vi håller ju inte bara på att titta på och håller på med incidenthantering, utan vi gör även olika typer av granskningar, tekniska granskningar, olika typer av säkerhetsgranskningar. Men vi har haft årliga revisioner, vi har alltid fått okej på loggningen. Och då kan man sätta det här på sin spets, det är ju det här liksom checkbox security. Att folk älskar liksom att de fått de här grejerna itickat, att ja, men vi har ju faktiskt har ett granskningsprotokoll där. De säger ju att vi faktiskt följer standarden eller våra egna interna riktlinjer eller någonting. Men det fallerade när jag verkligen behövde de här loggarna i praktiken. Så att det, på pappret ser allting jättebra ut, att vi har en lysande och bra logghantering och att vi har mekanismerna på plats och sånt där, men nej, tyvärr. Och det här är inte ett exempel på när man ser det här, det är när det genereras mycket logg. Ja, revisorn, vilken det nu kan vara. Det kan vara den här personen i fina kostymen och slipsen och checklistan från de här stora revisorsbolagen. Eller det kan vara någon tekniksluss någonstans ifrån. De har kommit hit och de har tittat och säger ja, det genereras logg på olika sätt. Men man har ju nästan aldrig testat att använda loggen som genereras till någonting vettigt. Så att det är det jag kallar för compliance versus real security. Vill man uppnå verklig säkerhet så man kan jobba med bitarna, så är det någonting helt annat att man bara kan ticka av här. Jo, visst, vi genererar logg. Logga rätt. Ett klassiskt exempel på det här, vad man brukar logga. Det är om man tar en brandvägg. Det är ju jättevanligt att man loggar saker som blockeras i brandväggen. Vi släpper inte igenom den här trafiken eller den här typen av trafik åt från det här hållet. Det blockerar vi och det loggar vi. Så då har vi jättemycket logg på sånt. Men saker som verkligen släpps igenom, det blir så mycket logg så att det har vi valt att inte logga. Håller man på med en incidentutredning av något slag, vad är jag intresserad av att titta på då? Inte det som inte kunde vara en del av incidenten, utan det som faktiskt släppte igenom brandväggen. För det är det som har nått till systemen på insidan. Så det kan vara en sån här logisk vurpa som man drar sig till när man sätter upp sina system och när man ska börja logga. Givetvis här som datornörd så säger att man ska logga både och. Och då kommer man lite grann in till de här problemen som vi hörde om tidigare här. Hur mycket logg ska det genereras? Men tänk igenom ett par vänder extra. Vad det är som verkligen ska loggas. För som sagt, den första tanken och det som alla andra gör kanske inte är rätt. Dessutom, logga mycket. Klassiska exempel här, det är brandväggar som logga sådana saker som IP-adresser och portar, men kanske inte vilken riktning trafiken kom eller TCP-headrar i övrigt. Så att
Och det var kanske där någon gjorde något bus. Eller ett annat fint exempel. Stordatorer har ju något jättefint loggsystem som heter SMF där man kan få otroligt mycket logg i. Där kan man till exempel få loggat vilka kommandon man kör i Unix-sidan. Men man får kommandot, men inte alla optioner och alla kommandotsparametrar. Så att man vill även ha dem för att det ska bli riktigt användbart. Så att de här grejerna måste man se till att vrida till. Och se till att de system som man använder faktiskt får de här bitarna med i loggen. Annars när man väl sätts där och verkligen måste läsa sina loggar och har ett mål med att läsa sina loggar. Det är då man upptäcker, det hade varit bra om jag slog på det där också. Nu är de här nästan användbara. Tyvärr inte, så är de inte helt användbara. Spara logga länge, och nu kommer vi in på den här riktigt roliga biten här. Hur länge är länge? Och här kan man ju hålla på och boxas ordentligt och säga och försöka komma fram till ett svar. Ami sa 2 veckor, en månad, eller hur mycket disk man har. Ja, tyvärr, den här kloakdykan där då, som åker runt i cyberkloakerna, ser ju att ofta så upptäcker man ju incidenter väldigt sent. Det är en sak man kan vara utsatt för DDoS-attack, men om man har något annat mer subtilt, då kan det vara många månader eller kanske något år efteråt när polisen kommer och knackar den på axeln och säger det har hänt någonting hos er, vi behöver gå in och titta i ett system. Och sen, ja men vi rullar våra loggar var 6:e månad eller vad man nu har. Jag vet ställen som deras AD-loggar, alltså Active Directory i Windows-domänen, det rullar flera gånger per dygn för att de har så mycket och valt att inte logga så mycket. Det är så mycket aktivitet och valt att inte logga så mycket. Är det användbart överhuvudtaget, då kan man lika gärna slå av loggningen och säga sorry, vi skiter i att logga, vi skiter i att följa alla standarder och alla externa krav på oss. För man, det är ju bara ett bedrägligt sätt att lura sig själv in, någon slags invagga sig i någon slags att jag loggar ju. Logga mycket, logga länge, logga rätt. Och som sagt, om jag får säga att om någon tvingar mig att säga talet, så vill säga 2 år. Och då sätter ju många i halsen och säger, ja det var ju snyggt. Kan man göra det? Ja. Se till att man kan göra det. För man säger, det är inte direkt praktiskt är ju svaret på det där. Men det finns ju organisationer som verkar kunna lagra hela internet här i flera dagar eller i flera månader. Liksom hur mycket. Och det är ju betydligt mycket mer än era så att säga, vanliga loggar, oavsett vad ni har för en verksamhet. Nu har de andra typer av budgetar givetvis, men man kanske inte måste göra som man slås av första tanken att jag måste köpa ett nytt EMC-skåp, jag måste köpa ett större splunklicens, jag måste göra. Man kanske kan ta fuldisk och bygga någonting för 20 000 spänn och bara hälla över prylarna i. Så att det kanske inte behöver vara jätteavancerat, jättedyrt, jättekomplicerat och i praktiken omöjligt. Och precis som du var inne på här tidigare, det är att logga allting som kommer på nätet. Vi har gjort så på flera ställen och även kör så själva. Varenda paket som kommer till och från Romab sparas ner på disk. Varför? Bara för att det går. Så att det är bara liksom upp med en spannport och så bara spara allting. Och så har vi gjort det ganska länge nu och vi har fortfarande slut på disken. Och det är en lösning som kostade 15 000 spänn att sätta upp. Så att det går ju om man bara vill. Gamla loggar då. Och där var de tidigare talarna också inne på det där. Att problemet är ju att man även behöver ta tag i de här loggarna som är lite äldre. Och här vill jag påstå att man ska optimera på återläsning och åtkomst. Jag har varit med i lägen där det tar mer än 24 timmar att läsa tillbaka 24 timmars logg. För att man inte får access till bandarna. Då är det så här, ja. Och om man då säger läs tillbaka 2 månader eller läs tillbaka 1 års logg, för det här hände förra året. Då inser man ju att det blir helt omöjlig situation. För då har man ju optimerat på att skriva logg för att ens revisor har sagt att ni måste kunna generera logg. Check. Inte för att man någon gång ska använda loggarna. Så att jag vill påstå här att åtkomst till gamla loggar, om man kan ha dem online eller hur man nu har dem, och även de grejerna som är äldre, som man måste spara på tape eller man har på något annat sätt, de måste gå enkelt och snabbt att få tillbaks. Det får inte vara jätteomständigt och ta jättelång tid. En annan sån här sak är ju att loggar, det finns till och med sådana saker som IBMs HTTPD
till exempel gör om sina loggar från originalformat till ett derivat för att man inte ska spara hela loggarna. Det finns väldigt många andra sådana här system som ser till att när man har loggar så sparar man inte dem i originalformat över tid för att det tar ju plats, utan vi gör bara någon slags kondensat av det. SMF-systemet också i IBM-system till exempel. Och det där kan ju bli problematiskt, för ofta så är det ju någonting jag vill veta, någon header eller någon flagga eller någonting sånt där. Och det är ju inte det som finns kvar, utan det är någon veckosammanställning eller dagsammanställning, eller man har slängt bort massa parametrar. Håller man på just med incidenthantering, utredning, forensik, så är ju de här detaljerna som jag är ute efter inte att jag hade någon statistik över hur många som kommer den browsen den dagen. Återigen, folk säger att det är inte praktiskt. Jo, det är visst praktiskt. Finns viljan så finns möjligheten. Det är bara att man ska se till att göra det. Bara glöm att det inte går och så bara gör man det istället. Andra typer av loggar då. Och när en sån här, när håller man på med en incident och håller på incidentutreder, så kan det ju vara en pågående incident också, eller misstanke om pågående incident. Vilka rattar kan man vrida på då? Kan jag se till att i backupperna behålla äldre versioner av loggar? Att jag ändrar retention time? Kan jag se till att ändra spartiden och hur länge loggar ska sparas och hur mycket loggar ska sparas från min proxy, min brandvägg och allting sånt där? Men kan det också vara som så att jag kan slå på andra typer av loggar som jag kan ha användning för i mitt incidentarbete? Jo, men det brukar ju finnas applikations- och debug-loggar. De kan ju vara extremt användbara. För där kan det helt plötsligt till ut massa detaljer som inte finns i mina normala loggar som finns. Som jag måste jobba med. Incidenthantering då. Man kan ju se det som någon slags jättepussel där man måste hålla på och lägga ihop pussel med många, många pusselbitar. Och alla pusselbitar kanske inte ser ut att funka och lägga ihop. Och det är mycket korrelering mellan loggar, precis som vi var inne på här förut, att man måste se till att man har en korrekt tid. För annars är det jättesvårt att lägga det här pusslet ifall det som jag får från ett system är en helt annan klocka än vad som finns någon annat. Men också korsreferenser inom själva loggen. Den här IP-adressen gjorde det här tidigare, kan vi se att den har gjort något mer sen. Och det är då återigen det är väldigt intressant och viktigt att man inte har bara en typ av logg, alla blockerade händelser. För om vi till exempel ser att det här är någonting som har blockerats jättemycket, kan vi se att den sen har fått access och kommit in i systemet? Ja eller nej? Men också att vi vill använda de här loggarna för annat när vi lägger vårt pussel. Okej, vi såg att någon verkade ha kommit in via brandväggen vid den här tidpunkten från den här IP-adressen. Har vi några filaccesser som har skett under det här tidsspannet eller någon typ av andra typer av händelser? Så att man får ju jobba med det som finns till hands. Loggar kan vara en startpunkt för att bara titta på väldigt mycket annat. Speciellt om det är loggar som ligger utanför själva systemet som man håller på att jobba med själva incidenten, som på något sätt kan antas vara oberörda och inte manipulerade. Avtal och de här bitarna är ju ganska intressanta också. Och speciellt om man är inom myndighetsvärlden. För att då kan du till exempel säga att du får inte logga, du får inte spara, du får inte hantera den här typen av data. Om det nu är personuppgifter eller patientdata eller vad det nu månde vara. Och mitt råd då är att man ska hitta bra juridiska rådgivare. Inte ta den här bolagsjuristen som man har eller den verksjuristen som man har. Som är helt inställd på att nej, så här ska man inte göra, utan det är bara PUL som gäller, eller patientdatalagen eller vad det nu är. Det finns folk som kan tänka själv och är lite bättre och försöka säga okej, du vill uppnå det här, hur gör du det i praktiken? Så försöker de lösa det och de är kort i taget jurister. Så att titta efter det. Och jag jobbade med en sån kille, vi var som kund, de hade tagit in en juridisk rådgivare som var klockren. De sa okej, vi ska ta upp ett IDS-system, vi ska spara mycket logg. Hur gör vi det? Var deras fråga till den här killen. Han sa, okej, jag på det här och det här chatten så håller ni inom lagens råmärken. Det hade de aldrig fått som svar ifall de hade gått till sin verksjurist. De sa, nej, det kan inte göra. Också, gör praktiska lösningar. Och det är här de här bitarna kommer oftast på totalkrock. För om, hur man tolkar och läser in hur lagar och andra juridiska kravförordningar kan ju vara att man inte får göra de här sakerna, och ska man göra det så ska det vara totalt opraktiskt. Men man måste ändå hitta någonstans och landa i praktiska lösningar. Ett annat exempel på det här med avtal och praktik
En gång så var vi med och höll på och gjorde en incidentutredning hos en klient som hade saker och ting utlagt. Hela sin övervakning var en managed security service. En av dessa företag som ligger och bevakar. Så de hade ju tittat i deras brandväggar och fick larmen ifrån deras ID-system och liknande. Det intressanta med det var att de levererade fina månadsrapporter. De sa följande att det har hänt, men de skickade inga larm. Men så fick de vår kund fick en månadsrapport och sa det här, ni har ju sagt att det har varit en allvarlig händelse här. Vad är det som har hänt? Ja, då kunde de inte hitta. Vi var inblandade, vi började grotta i det där. Så visade det att den operatören som hade slagit larm, han hade tittat på det. Så han hade raderat den här biten i deras system. Så att originaldatat fanns inte kvar. Det hade ju börjat en automatisk inspelning hos dem där under en viss tidsrymd. Även den hade de tagit bort för att de gjorde en bedömning att det här var inte så allvarligt. Men så att de hade blåst av hela den här biten. Vi gjorde ju en helt annan bedömning. Vår klient gjorde en helt annan bedömning än vad de själva hade gjort. Och nu ställs de här grejerna på sin spets. Vem ska göra den här bedömningen? De som man köper den tjänsten eller de som äger systemen och har informationen? Och det gick inte att komma längre där för det var en återvandsgränd. Det här är ett typiskt sådant här exempel där de här avtalsrättet så hade de säkert på fötterna kunde göra det här. Men var det här som kunden ville ha? Absolut inte. De ville ju kunna gå till botten med det här. Så var har du dina loggar? Vem kan titta med dem? Vem jobbar med dem? Vem har avtalsrätt när det här ställs på sin spets? Ja, de klarar sig undan det här, men det var inte bra. Tillbaka till de här bitarna med teori och praktik. Alla vill ju ha en snuttefilt. Och man vill ju gärna ha en produkt. Men jag hatar det här med produkter att alla bara ska köpa en enterprise-lösning så har man löst problemet. För det är ju inte det. Bara jag köper någonting som är tillräckligt dyrt så finns inte problemet längre. Man kan inte köpa sig fri från saker och ting på det sättet utan man måste ju lösa det hela. Och man måste skapa en lösning utifrån ens egna och riktiga behov. Så då är det ju bättre till exempel att göra en ful lösning som fungerar än att bara köpa något jättejärn, stoppar in splunk och så var det jobbigt att komfa den så står den i ett hörn och sen så kan de säga att ja, vi har en logglösning. Eller ArcServer eller någonting sådant annat. Vi behöver inte bara peka på splunk men något dyrt, stort, superverktyg liksom. Det kan vara bra också om man gör rätt. Men folk har en förkärlek bara att slänga mycket pengar på problemet. Gärna en dyr pryl. Det ska gärna stå Enterprise på burken. Liksom. Så är allting magiskt fixat. Men så enkelt är det ju inte. Så att produkt är inte lösningen utan process och själva lösa problemet. En annan intressant sak. Vi håller ju som sagt på ganska mycket på att göra olika typer av audits. Och jag vill påstå... Här får vi äta upp efteråt, men hittills har vi aldrig sett en lösning där det loggas för mycket, loggas helt rätt saker och att man sparar logg tillräckligt länge. Eller all of the above. Någon är på väg åt rätt håll, men det är ingen som är så här, yes, fan vad bra. Liksom, det här, jag är lycklig av att ha sett en bra lösning. Så alla har vi ju en hemläxa att göra på det här. Det kan man väl lugnt säga. Så att det är bara hem och slipa på prylarna. Lite övriga aspekter här då. Det finns ju andra som kan ha krav på dina loggar. Vi såg ju här till exempel PCI-DSS. Om man håller på att hantera kontokort så har ju kortföretagen massa åsikter om hur man ska göra det. Men det kan ju vara myndigheter av andra slag. Så här, strålsäkerhetsmyndigheten om man råkar koka lite vatten ute i skogen någonstans där. Andra så där har ju massa krav på en. Man måste tänka på dem också. Andra kan vilja ha dina loggar. Det kan inte vara att man kommer på det själv och sen ska man ge det för certifikat. Men det kan ju vara att det kommer att man helt plötsligt får påknackning på dörren så är det rättsvården myndigheter som säger vi begär ut det här för att det pågår en brottsutredning. Och det är ju ganska bra om man har någonting att ge dem. Och inte bara säga ja, vi tänkte köpa en enterprise-lösning nästa vecka. Men också, man kan ju se det här som någonting bra som verksamheten kan dra nytta av, inte bara en betungande grej som den här säkerhetsnörden här borta vill spendera en massa pengar på. Utan man kan ju ha det för att mäta och veta också. Det finns ett område som heter Security Metrics. Det kan ju faktiskt vara bra att veta att våra skydd funkar till den här graden. Vi har stoppat så här mycket. Vi har den här mängden interna försök att göra behörighetsöverträdelser. Det är konstigt. Och varför gör de här borta på den här avdelningen så mycket konstigt och försöker pilla på filer?
Eller om man nu säger så här, varför var inte det här romregistret, om man snackar om det här med loggar, det borde vara ett klockrent exempel på att polisen kunde bara följande pilla på den här filen. Liksom. Varför har de inte det för? Kan man kanske vara att man bygger lösningar som man inte heller bygger in den här typen av loggningar på den nivån? Jag vet inte. Skitsamma. Men loggar är ganska bra om man vill kunna mäta och veta. Och vi försöker sammanfatta det här lite grann. Man kan ju trimma sina loggivare att skicka rätt saker. På något sätt att ställa in så att man verkligen får ut rätt saker ur de här applikationerna, ur systemen, ur brandväggarna, ur proxyn, i behörighetssystemet, så att de faktiskt får ur sig grejer och rätt mängd och rätt saker. För om du inte skickar grejer så är det inte, spelar det ingen roll om du har centraliserat din logghantering, för den ligger där och väntar och får inte in rätt saker. Och sen så där att balansera in det här så att du sparar rätt saker. Och då är jag av den skolan att så mycket, så länge som möjligt. Och sen så får man ju kanske backa lite grann över det här i praktiken. Men det är en annan sak. En annan sak som vi var inne på här, och som jag tror att någon tidigare var inne på, så här, öva eller testa det här. Eftersom de flesta kanske aldrig har blivit drabbade av någon större incident. De flesta, när vi pratar om IT-incidenter eller en incident i det här fallet, så kanske folk tänker så här, typ spam eller ett virusutbrott någonstans. Men här pratar vi kanske om någonting där man säger, någon har varit inne i våra IT-system, kanske ganska länge, och exakt var de har kommit åt och vilka delar de kom åt, det vet vi inte. Så vi står inför scenariot flatten and rebuild, det vill säga ut med allting, köp nya prylar och rulla in det. Hur tar jag reda på om jag måste gå hela vägen där och säga att min IT-miljö är i princip helt infekterat eller helt komprometterat? Har jag loggar så kanske jag kan börja lägga det här pusslet. Har jag inte det så vet jag inte det. Och om jag inte ens vet om mina loggar kommer funka när jag ställs inför den där frågan, hur ska jag överhuvudtaget kunna göra det? Utan man måste börja lite grann utifrån någon slags scenarion. Okej, vill jag få ut den här informationen ur mina system, hur gör jag då? Att på något sätt öva eller torrsimulera eller simulera, det kan vara ett väldigt bra sätt att se, är mina system uppsatta på rätt sätt, att jag får ut vettig information ur dem. Så att man kan använda rätt loggar på rätt sätt. Och också ha den här spårdatan av rätt anledning, det vill säga att den ska vara användbar i praktiken. Inte bara för att det finns ett externt krav eller för att vi har bestämt oss för att vi ska sätta oss för LIS eller något annat sånt där. Det kan vara ett bra anledning också. Men om det är det som är drivkraften, inte att jag verkligen ska kunna ha de här, kunna använda dem någon gång. Att det bara är checkbox compliance, så tycker jag att man är illa ute. Så, loggar. Ha dem tillgängliga när du behöver dem. Det är väl sammanfattningen.